Velkommen til mitt drivhus og hage. Så endelig sesongen i gang. Jeg skal vise dere hvordan ser ut drivhuset i mai. Sukkertene de kom jo godt i gang. De vokser enormt. De får masse gjødsel og vann, så det ser ut at de trives godt. Jeg har en humle inne i drivhuset, så den som gjør et sånn litt lyd. Jeg har litt bønner her. Det ser jo fint ut, men de vokser jo disse enormt også. Så jeg må tenke på en annen type støtte. For direktur, det blir ikke nok for dem. Og så jeg har en cherry tomato her, som er en kjempefin plante. Det kommer jo blomster av det. Og så har jeg resten av tomatene her. Pelargonia-stiklingene, de kom jo godt i gang. Snart de trenger en stor potte. Og så her har vi agurkene. Disse kom jo godt i gang, men det er akkurat som små babyer. Det er enten varmt, enten kaldt. Når det ser ut at de liker den temperaturen. Og så jeg planterte ut i forrige uke chiliene, som begynte å blomstre. Den er explosive amber. Det skal ha svarte blader og så fire forskjellige farger på chiliene. Det er sånn ornamental chili. Og så løken begynte å vokse fint. Jeg må høste ut salatene så de får litt mer lys og plass i den bedet. Og så litt mer tomat i denne bedet. Det jordbær vokser jo fint. Det er Rainbow Treasure. Jeg så det i året. Ikke sikkert at jeg får frukt, men kanskje neste år. Jeg er litt spent hvordan de vil fungere, fordi jeg hørte så mye godt av den sorte. Og så litt mer agurker. Det ser ut at den agurkstøtte som jeg bygget selv, det ser ut at det fungerer greit for agurkene. Så blodbagger som begynte å blomstre. Det er en liten blomsterknopp. De skal jo gå ut på terrassen snart, men vi holder på å male huset, så jeg måtte ha dem litt inni. Vennene mine er her fremdeles. Koser seg med meg i drivhuset. Og så den pelargonia, jeg tror den blir mitt favoritt i året. Hyllene, det er blitt tomt. De fleste av sommerblomsterne, jeg planterte dem allerede ut. Jeg har litt til her. Jeg har litt isbegonia, som er veldig lite ennå.
Och så är karseflygeln och stauder. Jag har lite blomkarse här som jag ska plantera ut. Och så lite blåbäggar, några leftover, ska finna några krukor eller något till dem. Och så jag har den sommarflox. Det är namnet, det är Moody Blues. Det är som blå farge. Det är väldigt fina. Och så det är en heliotrop. Jag prövde heliotrop och dyrka från frö. Men ska inte nämna den som stor success där. Det är väldigt lite ännu. Så jag vet inte om jag vill få blomst på dem, men jag ska bara ha dem i drivhuset. Kanske de vill börja växa lite. Jag tog dem ut i förra veckan från stuan. Och så jag har lite nemesia här. Och så prästekrage. Det är ju stauder. Och lite solfkrans. Som jag vill plantera ut kanske idag. Jag har två krukor här med gräskar, teddy bear. Jag har kun handblomster på, men jag vill inte klippa dem av för de humlen är väldigt glada i dem. De kommer ju hundblomster efter kvart. De ska gå ut på terrassen lite senare när vi är färdiga med att måla huset. Och så det är Ipomea Heavenly Blue. Där i krukor. Nu behöver jag inte att växa lite. Det var väldigt kallt för dem. De är ju älskar varmen. Och så jag har lite mer salat och lite mer vårlök som blir höstet efter kvart och persille. Och denna pelargonia där uppe, det är ju jättefina. Den har massa blomster på. Det är otroligt fin farge och en sån ljus rosa. Och så har jag en annan sort chili här som jag planterade ut igår. Och den är Bolivian Rainbow. Det kommer ju en liten blomst där. Så jag är väldigt spänd för att jag inte prövde dessa sorterna för. Och stort sett, det var faktiskt allt i löpen av maj. Det var massa utplanting och massa uppbindning och massa gödsling. Tusen tack att du såg på denna videon och ses nästa gång. Ha det bra!